Kära vänner, historiens vingslag hörs allt högre. Det är konstigt. Det är precis som vore en stor fågel som kommer flaxande. Och ja, det är ljuset av verkligheten. Och vi får snart skåda den fjäderskrud som innebär att det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Vi skriver den 26 i 5 2021 och minsann. Nu är det dags för ett lite ytterbytigt onsdagsmys. Det händer ju lite grejer i vår omvärld och konvergens är ett begrepp som vi har torgfört under lång tid. Och en rad andra begrepp också som nu tenderar att komma mer i allmän blick eller blickfånget eller uppfattas. Det här är konstigt. Det är konstiga saker med historien och det är märkligt vad som sker inför öppen ridå, mer eller mindre. Det är inte många som längre kan värja sig från vad det här är för någonting. Allra minst här i Sverige. Det är så att säga en dov tystnad som ändå skriker på något vis ifrån motståndarbänkarna som, ja, det hjälper inte med polariseringsfrågor längre. Den tiden är förbi. Alla kan se om de bara vill. Naturligtvis är det gott om människor som har haft stor delaktighet i vad som har förevarit och ja, det sovs dåligt på nätterna på allt fler håll nu. Först som sist så tackar vi för det ni gör. Fantastiskt. Vi är alldeles särskilt glada för er i detta. Det är det som avgör hela saken för det här landets framtid. Och det är uppmärksammat utomlands. Helt garanterat. Så är det på så vis. Det är vår uppgift att klara ut vad det här är för någonting här på hemmaplan. Det duger inte att nu komma i efterhand med halvmesyrer. Det bär inte trovärdighetens prägel, helt enkelt. Vi tackar ju för att ni tittar på det här, att ni får era vänner och gör detsamma. Vi vet hur svårt det är i det här motståndsnästet mot allmänt medvetet medvetandes utveckling. Vi är därför extra glada för att ni gör de insatser ni gör och inte minst de insatser ni gör i debattrådar och i kommentatorsfält. Vi är fantastiskt glada för att kunna läsa på Magdalena Anderssons sida då att ja, det är sågningar helt enkelt och det är obestridligt. Det är tyst när argumenten kommer. Det finns ingenting kvar att säga. Vi tackar givetvis för gåvor på Swish och på Patreon. Vi tackar för att ni fördjupar er och blir starkare som människor i det här, som individer i er självförståelse. Och när man har fått upp farten så mycket som ni har fått nu, då är det bara vad det är, det här. Och som sagt, tack för att ni följer Telegramtjänsten och att ni delar de här föreläsningarna som nu har setts av en rätt stor skock med människor, skulle man kunna säga, en alldeles för stor skock för att det här någonsin skulle kunna göras ogjort. Det är fantastiskt, helt fantastiskt. Tack för det. Jaha, och vad har vi att prata om idag? Har det hänt något? Nej, inte så mycket. Lite grann kanske. Ja, lite mer än förra veckan som faktiskt ser ut som en tisdag morgon i stadsbiblioteket i Ånge i en jämförelse med den här veckan som den har börjat.
Och det blir bara dummare naturligtvis. Det blir så jävla svensk när den svensk, när nya bankskatten sågas och bankerna anför att det är orättvist att bankerna ska betala en särskild bankskatt. Varför ska inte allas företag beskattas lika? Ja, vad ska man säga om det? Det är ju faktiskt så dumt så det tror man inte ens någon kommer på idén att säga. Det tror man ju faktiskt inte. Det är ju helt otroligt. Mycket speciellt. Och det får vi ju faktiskt ta för vad det är nu också i de här sammanhangen. Det är klart att fullkomligt så hjärndöda kan man inte räkna med att de är, utan när det kommer sådana saker så är ju lite underlivsporslinsvarning på det här, den här tillställningen helt enkelt. Och ja, de gör vad de är åtsagda och Magdalena Andersson har ju fått nya fina roller och ja, kombinerar det med herr Åsa Nisses göranden låtande under de senaste decennierna så ja, det är märkligt vilket inflytande ett så litet land ändå kan ha i de här sammanhangen. Och kontrollen över Schweiz, den är ju vad den är och den är nog vad den har varit under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Alltså, vi vågar inte säga ända bak till 1815, men vi kan säga i alla fall det här delen av 1900-talet, 1900-talet i alla fall, så är det ju vad det är i med telekominfrastrukturens framväxt alldeles säkert. Och man skulle ju kunna tycka då att det är ju lite anmärkningsvärt då att all bankreglering då är hänförligt i det här lilla landet, och då skulle man ju kunna tänka sig att det är lite osnyggt kanske att ett sånt land håller sig med anonyma nummerkonton för att kunna gömma pengar. Det kunde man ju tänka sig att bankreglering annars, åtminstone för syns skull, ja, skulle agera i frågan om det. Det kan man ju tycka vore snyggt, men nej, det har inte ens varit så alltså. Men det är ingen bra grej att börja i den ändan i pedagogiken i de här sammanhangen, därför att det är så mycket annat man måste ha med sig för att inte de så lätt, de här som ägnar sig åt bankprosa och så vidare, ska kunna blanda bort korten helt enkelt. Det gäller att kunna hålla ja, sekvenserna i resonemangen. Det är bara så. Man måste kunna tillräckligt mycket för att ha tillräcklig vidd på perspektivbildningen i de här parallella perspektiven då. Och sen kunna det här med sekvenserna då, att vad har hänt efter och vilka gjorde vad, varför och så vidare. Men det är ju ni väl förtrogna med, och många av er är ju liksom så käcka som ni till och med reciterar Karl Gerhard eller gör egna varianter på travesterar Karl Gerhard där. Och det är ju lite tjusigt, så det tyder på en viss bildningsnivå. Ska jag säga. Så är det med det. Ja, som sagt, bankskatter, det är klart att ja, det är rätt så säkert, säger man då på det här viset. Och ja, att systemet är vad det är på en monetärmekanisk grund, skuldmättad alltså, det är ju också vad det är. Men det är fortfarande så att för, ja, det är många kvar som måste förstå vad det här är för någonting. Och sen kan man väl tänka sig då att det har förevarit en del uppsamlingshit i olika sammanhang. Alltså först måste man kanske appellera till folks girighet för att få dem med sig överhuvudtaget. Då. Sen så kanske man måste leda tanken in vidare då på det här, att det här är ju kanske inte så där skitbra alltså. Och ja, ungefär så. Det är väl många som har fyllt sin roll, eller några stycken som har fyllt sin roll i den delen kan man väl säga, och nu också skjuter ut sig duktigt så att säga när de har gjort vad de har blivit anvisade att göra, kan man tänka. Och det är många, många, många människor som är rätt upprörda över situationen och så vidare. Och ja, några som är särskilt upprörda är naturligtvis den regering som sitter i Litauen. Den regeringen som sitter i Litauen har ett juridiskt system som så att säga grund för sin statsbyggnad och sitt samhälle. Det här juridiska systemet är ju naturligtvis en konsekvens av de lagar som har stiftats och de jurister som har utbildats i Litauen. Och det är samma gäller för övriga baltiska stater då. Det är ju lite sådär kanske Estland och Lettland då.
Det är ju vad det är, och som vanligt finns det då villiga bidragsgivare till de här olika utbildningarna, eller de här utbildningarna. Och vad ska man säga? Vi kan lätt räkna ut var någonstans vi hittar kärnan i de sammanhangen, och om inte annat kan vi ju se om det finns någon dominant faktor eller något dominant intresse inom olika sektorer som är så att säga samhällsavgörande eller samhällskritiska. Och man kan ju börja där om man inte är, ja, för man vet ju oftast då att pengar är en stor faktor i de här sammanhangen, så då blir väl då banker och betalningsinfrastruktur med viss automatik också en fråga, eller också frågor som kommer att spela en avgörande betydelse i det här. Och svårare än så är det som vanligt inte. Det är bara att trycka något företagsnamn och något land eller företagsnamn. Vilken ordning man nu väljer, så hittar man det här och så ser man de här samarbetena och så undrar man. Men det spelar naturligtvis ingen roll då. Men den här tiden just nu och den här veckan har ju börjat något mer eller mindre sensationellt i ett nyhetshänseende i vart fall. Det kan vi konstatera att nu talar man rakt ut vad det här är för någonting. Och det är ju lite annorlunda mot vad det har varit tidigare. Nu är det ju inte så svårt att lägga ihop de här olika perspektiven och konstatera, men allvarligt talat alltså, igen. Så är det bara. Litauen har uppmanat Sverige till flygstopp över Belarus luftrum, säger därför då stacklade Omni. Och det kan man ju kanske tycka att det är, ja, vi, Litauen är vad det är och Belarus har varit vad det är, och när dojerna inte passade längre, rättare sagt när Ericsson och då Siemens ABB inte längre var riktigt förtroliga med Lukashenko, då blev det som det blev i det här, och då började det spåra ur. Men det kommer vi tillbaka till, vad det här egentligen är för någonting och varför det här uppstår. Och ja, till början med kan man säga så här, att exploderande flygplan över i det egna luftrummet har en tendens att återfalla på, så att säga, regimen i fråga då. Och det kan man ju säga att, ja, i Ukraina var det inte Ukraina som sköt naturligtvis, men det, utan eftersom ryssarna fick skulden då, så måste det vara ryssarna som gjorde det där. Men det omvända kan ju också, eller ett annorlunda förhållande kan ju också äga rum naturligtvis, och vem som skulle få skulden utifall att det exploderade ett plan av en eller annan anledning över då vitryskt luftrum, då skulle det väl vara ganska givet vem som skulle få i västerländska medier. Men nu är det ju så att västerländska medier är ju till delar, och speciellt här i kärnan då, är ju då välförsedda med stackel då, eller så att säga begränsningsanordningar för lufttillförseln då, i kombination med en viss smärtupplevelse. Och det är ju faktiskt ett föredömligt sätt att hantera det här på, att de får så att säga hjälpa till att städa ur den skit som de har ställt till med. Och som vi har sagt tidigare då, så är det ju på det viset att de som kommer ju vara en skockbankir då i allmänhet då, och i några i synnerhet, som kommer att så att säga leda flykten, och de kommer ju följas av då ett antal jurister och journalister och ja, så vidare, ett antal politiker och så vidare. Det är den givna gruppen först och främst då som har upprätthållit den här skiten och har, ja, så att säga, inte talat ut helt enkelt hur så här ser verkligheten ut, utan de har hållit i det här för egen räkning eller egen nyttas räkning, och det är ju vad som inte kommer att lända till heder framgent. Det är alldeles säkert. Alltså det kommer bli oerhört svårt att respektera den typen av människor som har suttit på informationen men valt att hålla käften. Så är det också. Och det får man köpa från båda sidor, men samtidigt så här, mänskligt liv får inte kränkas på det sättet heller. Så det är ingen idé att gå medieval, liksom. Det är inget option, utan
Det måste bli bättre hela tiden nu. Och det blir ju mycket bättre nu. Varje sekund som går så blir det här bättre. Det är fantastiskt att se. Och lika fullt som det är beklämmande att se när då det här gänget som utgör en marionettadel eller politiska marionettadeln ägnar sig åt den här, ja vad ska man säga, kulissbildningsdramaturgin då, som inte är värd någonting i det här. Och ja, det blir ju inte bara enfaldigt, det blir ju ja, inte naivt heller, det blir bortom det här, det blir bara pinsamt nu att man inte förmår ställa sig upp moraliskt och säga vad det här egentligen handlar om. Det är så att den djupa staten existerar. Alltså man må ju säga att den inte gör det, men allvarligt talat så är det, finns ju en del exempel nu globalt sett som ändå är ganska så starka indikatorer på att det finns någon form av global entitet alltså i de här sammanhangen som har manipulerat länder under lång tid för att gynna sitt eget enskilda intresse. Det är så alltså. Och många tycker då att det där är konstigt. Och det här tar sig en rad olika uttryck. Och nu har vi ju kommit ner på den nivån när man får så att säga börja gräva i de absoluta käraste föreställningarna av allting. Alltså det handlar till exempel om i svenska fallet då som vi har ja, skroderat om i decennier då. Alltså det här med alltså Mello, en fantastiskt intellektuellt utvecklande företeelse. Verkligen alltså. Och när man börjar med det, ja, då kan jag ju säga att, och på den tiden var inte algoritmerna lika förekommande, så då man kunde faktiskt ha 1000 kommentarer i ett inlägg sådär, och då skrev man med om någonting om man tycker att det var helt alltså intellektuellt bedövande med Mello. Där ja, då kan man faktiskt konstatera att då blev det mycket kommentarer och de var inte så där jävla på. De var, alltså, det var inte beröm, alltså, det var det inte, utan de var helt galna vart de sådär. Och det finns till och med faktiskt artister som har dragit en lans för att det här med dansbandsmusik och annat är ju kanske vad det är. Liksom, det är klart det är trallvänligt i det här dunkla indiska sinnet som finns i det här landet. Det är klart, och det finns till och med norrlänningar som har ja, dragit på så mycket det bara går i den ändan vid någon Grammys-utdelning och föreslog liksom att dansbandsmusik var kanske inte det mest intellektuellt utvecklande i hela världen i vart fall. Och det kan man kanske tänka på, det handlar om Popsicle och en Grammy som de fick ta emot. Det kan ju vara värt att leta upp det klippet på YouTube. Det finns lite här och var då sådär. Men det är bortplockat också till stora delar. Men det finns fortfarande kvar så det kan ni hitta. Och det är väl värt att titta på det. Det är lite sådär halvkomiskt så här långt efteråt. Men ja, vi kan väl säga som så att det fyllde sin roll då i alla fall då. Så var det. Ja, det är skandal. Med det här med, eller skandal, plågade BBC då. Allting som BBC gör blir ju skandal numera. Och ja, de har hyrt någon palestinsk reporter som en gång twittrade att det var ganska bra med Hitler och sådana där grejer. Och då kan ju vi tycka då att det är ju lite konstigt. Det här kommer nu då sådär rakt av. Det är så väldigt mycket med de här skandalerna och BBC. Och det finns naturligtvis en anledning till det. Det här handlar alltså om opinionsbildning. Det handlar om jordens genom tiderna största opinionsbildningsprojekt. Och det här är planerat sedan länge alltså. Och det är alltså en stingoperation i och med det amerikanska valet. Och det här har alltså planlagts sedan ett bra tag före 2016 års val, helt säkert. Och vi kan väl säga så här att om nu är delar av det amerikanska utrikesdepartementet, och vi har ju tidigare sagt då också att det är åtminstone bak till så att säga, man försöker, där man börjar eskalera det kalla kriget, alltså i början på 1960-talet, åtminstone har vi ju sagt då sådär. Men vi kan väl säga så här att det
om man ska vara lite mer allvarlig än så kan man ju säga så här, det är väl själva fan alltså, om det fanns folk på utrikesdepartementet i USA eller amerikanska utrikesdepartementet då, som redan 1946 pratade om det här med kalla kriget och så att säga, eller 47 där, så när det, hur det här började då, så att säga, framväxten av det här, och eller kalla krigets uppkomst då, att det räddade en del, så att säga, finansfamiljers intressen mer än vad de här finansfamiljernas förbättrade affärsmoral gjorde, va? Då kan man ju kanske tycka att de här människorna borde ju ha, fan vad fel det blev, de blev ju dessutom inte dömda i de här sammanhanget för den här lilla förseelsen med andra världskriget och 60 miljoner döda. Och ändå var det de individerna som gjorde de största ekonomiska vinsterna på den där tillställningen. Och då, det borde jag ha förargat några, lite grann i alla fall, man kan ju tycka det. Och det är ju lite märkligt att det inte händer så mycket mer då. Och ja, de måste ju ha gjort någonting i alla fall. De insåg ju vad det här skulle leda till, och det gjorde de ju också följdriktigt. Men som sagt, det här var ju en stor apparat, och det här var världens, eller jordens, största företagskonglomerat man hade att göra med, och det satt så in i helvete med hållhakar i den amerikanska förvaltningen, så det gick liksom inte. Det hade bara blivit pannkaka av allting, och då hade man tappat alla positioner man själv hade. Det här måste ju så att säga växa organiskt. Och med en strategisk trädgårdsmästare, helt enkelt. Och det var miljöanpassat, skulle man kunna säga. Ja, och idag så ser vi då att BBC är ju en sån här historia som faktiskt bara drabbas av strul. Och naturligtvis så var ju brittiska intressen inblandade redan på den tiden, såklart. Och de sitter ju intimt förknippade med den här finansfamiljen, alltså, och genom då sitt City of London och de skatteparadis som lyder under brittiska kronan. Och hela den verksamheten som behövdes för att kunna sköta ekonomin som man ville, kort sagt. Och en sån här dag, eller rättare sagt ett sånt här, en sån här tid, så kan man ju konstatera då att det finns ju brytpunkter i det här som är uppenbara, Syrien en sån till exempel, och Cecilia Uddén då blev utsparkad ur Syrien 2016, men blev alltså häromdagen enligt P1 insläppt i Palestina. Det kan man ju tänka lite grann sådär. Det är ju ett signalvärde i det som är omisskännligt. Och i samband med då att det är media då, alltså, och när det gäller då BBC, så har vi ju det här lilla företaget då, Red Bee Media. Återigen, vi har tagit upp det många, många, många gånger, och det är många, många sidor på bloggen om det här ur olika vinklar och tappningar. Och Red Bee Media hette tidigare alltså Ericsson Broadcast and Media Services, och det är ett internationellt sändnings- och medietjänstföretag och den största accessleverantören i Europa. Europa är ingen liten ekonomi, ska vi tillägga då alltså, och den som kontrollerar till stora delar av hela mediautbudet är alltså det här för detta Red Bee Media, tidigare Ericsson Broadcast and Media Services. Och det är liksom inte sådär, det är ett helägt dotterbolag till Ericsson. Och det här är ju inte sådär statshemligheter direkt, vilket i och för sig aldrig är några hemligheter i de här sammanhangen, eftersom det bara går ut på djävulskap och hållhakar och sånt. Men vi kan ju konstatera att eftersom det hela tiden kommer tillbaka det här, och när då den här rödhårige lille prinsen där, eller vad man ska kalla han för då, han ställer till det som han gör, och hans store brorsa där då, han tycker då det här sättet som BBC intervjuade prinsessa Diana på var helt bedrägligt, och han tycker man ska dra in då finansieringen för BBC. Och då kan man väl tänka sig så här, att det är väl ett konstigt tillfälle att komma med något sånt i det här läget. Det känns precis som att det är nog tesakt. Man har inte så mycket att säga. Det är till att göra som man blir tillsagd, helt enkelt. Och som sagt, det här är planlagt sedan mycket länge. Och dessutom är det ju naturligtvis så att den här historien med, vad ska man säga, gensax excellensi, eller excelleringen,
det är ju också vad det är. Naturligtvis. Det släppte man inte över bron för att störa det här projektet. Det hade man ju som anledning, och i det här får man ju dessutom dubbla, så att säga, gager då, när man låter en sån, ja, marionettfigur som Joe Underlivsporslin sitta vid ett låtsas tangentbord och spela playback. Det är ju som det är. Och ja, vi har en speciell situation i den här tiden då, eftersom det är så många saker som är heliga. Det är de här grejerna som värdegrunden, de känslomässiga eller känslogrunden och värderingarna i Sverige. Och ja, det är ju inte bara Mello alltså. Och, men till saken hör väl så här att det går ju att spela Mello också. Redan där så vet man att det blir ju vad det blir, va. Och det handlar ju om det svenska rättssystemet. Och då är det ju förväl då att sådana här avarter finns det inte i till exempel ishockey, säger man då. Men vi kommer tillbaka till vad det här egentligen handlar om, och någon undrar varför Brynäs spelare hamnar som de gör nu för tiden. Så ingår det naturligtvis i det. Det är ingen tillfällighet att de här frågorna dyker upp just nu. Och vi har därför också delat den här gamla historien, eller gamla, ja, mysklippet om den här Stockholmsbyråkratin och korruptionen med den här experten på idrottskorruption, där han pratar om Stockholmsbyråkratin som har hållit på, ja, sedan 350 år tillbaka och behandlat omvärlden som den har gjort. Det är liksom inget snack. Och åklagaren Stefan Edlund yrkar nu på villkorlig dom och dagsböter för den allsvenske, ex-allsvenske spelaren som står åtalad för mutbrott och spelfusk i samband med en fotbollsmatch våren 2019, rapporterar Borås Tidning och Fotbollskanalen. Mot bakgrund av hur lånet har tillkommit och hur det har spelats på det gula kortet och att pengarna kommit efter, så är överenskommelsen att spelaren ska ha pengarna och han ska ta det gula kortet som tack för hjälpen, säger åklagaren i rättssalen under sin slutplädering enligt Borås Tidning där. Och ja, det är väl vad det är. I så motto, precis som allt det här andra, att när det finns svenskar inblandade. Arne har väl sitt som kommer då, fast han är så gammal. Och den här Arne Ljungqvist-professuren ska ju finansieras och så vidare. Det kanske inte blir någon sån vad det lider ändå. Vi får väl se. Och det verkar väl mest, så att säga, moraliskt föredömligt att låta bli att ha en sån. För Arne har ju oroat sig för gensaxens möjliga effekter i över 20 år. Men det var i år, eller förra året, som det delades ut Nobelpriset till Umeå universitet för den. Men man kan säga att den tycks ha klippt en stund innan dess också. Ja, till exempel då, ja, vad säger som Wuhan-labbet till exempel. Och ja, Tedros känner väl till det, antar jag. Han kom ju från Umeå universitet. Så han måste ju veta om det här. Det är kanske någonting man ska tänka på. Kanske inte spelar någon roll. Vad vet vi, helt enkelt. Och fotbollen i vad den är, det är naturligtvis så att vi får nästan anta att det gäller även för ishockey då. Hur otroligt den kan verka. Och är det så att det finns sådana här stora pengar att tjäna, då är det ju också risken ganska överhängande för att det är ju inte naturligtvis inte bara mutor på det sättet det fungerar med, utan det går naturligtvis att sätta hållhakar på de här människorna. Och det är ju kanske en detalj som kanske inte alla tänker på, men det vore ju inte orimligt att man då, som, ja, om man ska ta en sån här dyr historia som ett sånt där jättedyrt fotbollslag som kostar en miljard eller ett par eller rätt många. Då kan man ju tänka sig så här, då borde man ju ha liksom en säkerhetsavdelning som tillsåg att de här människorna inte gjorde sig till möjliga mål för utpressning. De har ju investerat rätt mycket pengar i de här, så att säga. De borde ju hållas då i en herrans dukt och förmaning vad det gäller den delen, så inte någon annan börjar utöva otillbörligt tryck på dem. Men ja, av någon anledning så har man inte så mycket sånt.
I alla fall inte i en tillräcklig omfattning för att det inte ska bli en massa sådana här varianter med spel på det här. Det är ju konstigt. Det verkar på något vis som att det ingår i någon form av uppsåtlig riggning. För den här spelmarknaden är väl kanske möjligen rätt så stor till och med. Det skulle kunna vara så. Eller rättare sagt, kan det vara på något annat vis? Ja, och vi vet ju inte hur stor den är. Eller det är det som är så tjusigt i det här. Tänk om de spelar med bitcoin. Vem vet? Jaha, det är en laddad situation. Det här med situationen över Vitryssland och det här med luftrumstillgång, det kommer ju att bli en riktigt intressant företeelse. Även om det egentligen alltså bara är för optikens skull i folkbildningen. För vi kan nog vi kan bestämma oss nu helt enkelt för att det här är avgjort i så mått. Och det här är nu bara en fråga om att kratta manegen för vad som måste komma i det här. Och det är också så att det pågår enorma militärövningar överallt. Jag vill säga, men över planeten så av en anledning. Och passande nog så är ju herr underlivsporslins inflytande över den amerikanska militären lite lätt ifrågasatt, skulle vi kunna säga då. Och ja, man skulle väl kunna tänka sig att om man förberedde det här för länge sedan, att man tänkt på den detaljen. Det skulle ju kunna vara så, faktiskt. Och när man då, ja, från svensk sida eller Rultqvists sida i vart fall då börjar skrodera om att det är, ja, invasion av främmande makter. Främmande makt på gång. Ja, eller kanske sa pluralis till makter, det kommer jag inte ihåg. Men ja, då kan man nästan tänka sig att han har någonting speciellt i åtanke i den delen. Men att det inte liksom passar sig att prata riktigt på det viset. Men han måste ju veta det här. Men de här snackelarrangemangen är naturligtvis så också att det sitter högst upp, givetvis. Det gör det ju. Och det har det gjort väldigt länge. Helt säkert. Och jag kan tänka när Börje blev tvärförbannad på att personalen hade hållit på med muter och det var sån här. Han hade ingen aning om det. Men i tiden var det alltså ett par veckor efter att amerikanska justitiedepartementet öppet hade tagit över Ericsson. Allvarligt talat, vilken tillfällighet. Det är lite tjusigt ändå. Va? Ja. Ja, och idag fick vi konsekvenserna av det alltså. I de här frågorna. Det blir alltså ett åtal mot de här anställda på Ericsson. Men det är ändå lite anmärkningsvärt att det är ju så att Ericsson är en juridisk person. Och så att säga, ja, de gör någonting för företagets vägnar. Det är inte privat de gör det i för sig. Men sen är det ju helt värdelöst. Men där har ju vi svenskar så att säga rätt så stora ja, problem med våra känslogrundande värderingar. Vi tycker ju liksom att man gör ju bara sitt jobb då. Då får man betalt och då kan man skita i allting annat. Men det är lika lite som det gick bra att skita, eller så att säga, vad ordern egentligen innebar för någonting under då Nazityskland då. Lika lite kan det göra idag. Det är ju bara en fråga om, ska de begå, om kan Ericsson begå folkmord utan att, eller massmord heter det, ja, utan att de här människorna som så att säga exekverar det här hålls ansvariga i den meningen. Nej, det går naturligtvis inte. Men var går gränsen då för när individen har ett ansvar för vad man egentligen håller på med? Och där har ju då svensk juridik då lyckats kladda till det ordentligt för hela världen i det här. Och det är precis som Robert O'Brien säger då naturligtvis. Det här handlar om det svenska rättssystemet. Det är konstruerat, och det är i Baltikum också naturligtvis då, ja. Det här är konstruerat för att de här juridiska personerna ska få smällen då. Då kan det ju möjligtvis bli då någon form av förlikning då. Och det handlar om pekuniära grejer, alltså
pengar alltså. Och det är ju naturligtvis ingen stor ingen har inte varit något stort problem om man förfogar över då så att säga hela offshoreverksamheten eller offshorebankerna då, skatteparadisen i de här sammanhangen, och man har då kontrollerat betalningsinfrastrukturen globalt och dessutom bankregleringarna i då Schweiz, Basel, BIS, Bank of International Settlements och Baselkommittéerna. Och nu har vi ju dessutom en stark representation i IMF också. Det är fint. Men man kan ju tycka så här att det måste finnas rätt många människor i omvärlden som tycker att det är så här konstigt det där alltså. Nu kommer de här igen alltså. Fan också vad konstigt det är. De är inte så många liksom. Och så att antalet människor har en oerhörd representation överallt. Ja, och hur är det möjligt då? Jo, vi har den formatering vi har. I Sverige har vi ett Indien. Eller i Norrland har vi ett Indien, men det är ju liksom inte så jävla mycket bättre än någon annanstans. Ja, det är många saker som är lite annorlunda än vad man kanske tänkte sig från början då. Och det är ju lite sådär tråkigt att behöva liksom, ja, acceptera då. Men det är lika förbannat nödvändigt. Det går inte annars. Man måste släppa någonting för att förändras och utvecklas. Och tipset är väl att släppa det dåliga ändå. Det som man redan ser är dåligt. Det är ju så. Man måste inse att det där är ju inget bra. Och sen är det naturligtvis en massa följder av det i form av andra värderingar som plötsligt hamnar på skam då i det här. Men det måste man acceptera då i alla fall. Och det är ju inte alltid det lättaste då så här. Det är många saker i det här som är jättestora. Och man kan ju tänka sig att Kajal Marcus tycker det här är helt värdelöst alltså. Faktiskt. Och det blir bara värre. Och det svenska etablissemang som har samtyckt till jordens genom tidernas största politiska brott av den djupa staten alltså. De går ju en intressant framtid till mötes naturligtvis. Det är ju själva kärnan det här oerhörda brottet mot västerländsk demokrati. Och ja, det måste få ske. Det var nödvändigt, för det kommer att förstöra många människors världsbild. Och den världsbilden som många människor håller sig med, den har alldeles för lite med verkligheten att göra för att de ska kunna utgöra delar av ett fungerande samhälle. Det är bara så. Det här måste gå den vägen. Samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Och nu måste många fler människor utvecklas som individer. Det är viktigt. Det är ett stort steg vi står inför i det här. Eller som vi är mitt i, ska vi säga. Ja, det är ett paradigmskifte. Men det är ju också så att man ska ha klart för sig att människan, den är vad den är med allt vad det innebär. Det är så att alla människor har inte den själsliga utvecklingsnivån så att det lämpar sig att ha sådär laglöst land. Laglöst land i det här läget innan tillräckligt många har tillräckligt stor förståelse. Ja, det är fria kriget per definition. Och då är det alltid någon eller flera som är påhittiga, har förmåga att få med sig andra på ett eller annat sätt. Genom hot eller hållhakar eller mutor och så vidare. Löften. Och då blir det fel. Det är bara så. Det är och förblir individens angelägenhet. Men det går inte att ha en situation med allt för många outvecklade individer och allt för få regleringar. Regleringarna måste växa bort organiskt utifrån den medvetandetillväxten. Det är så det måste fungera. Om alla förstod tillräckligt mycket så skulle det inte behövas några regler överhuvudtaget. Dit kommer vi aldrig, men det är dit vi måste sträva. Det måste vara målet, det målet kommer vi aldrig att nå. Det är bara så. Men det är i alla fall så det är. Det måste vara strävan. Det måste vara strävan att ha ett samhälle. Det kan inte vara
allas strävan att bli ensam kvar på planeten med alla materiella tillgångar. Det är liksom det ena eller andra i det här. Det är helt binärt. Joho, och vi har en massa olika händelser i USA. Vi har den här Ron DeSantis som just skrev på en lag när det gällde att man kan faktiskt stämma nätjättar för att man har lidit ekonomisk skada av deras förehavanden. Så. Och det är en intressant grej. Det är fler som så här lägger aspekter på det. Man säger att Google måste censurera allt förbjudet material i Ryssland. Det är, när det här kommer samtidigt, då får man vara, alltså blygt sagt, tappad då, för att inte inse att det här är koordinerat. De verkar mot samma entiteter, men då ska man också ha klart för sig att eftersom det här handlar om att vinna, så har man naturligtvis vidtagit mått och steg för att vinna, vilket innebär att man har redan kontroll på de här entiteterna. Men det kan man inte säga, för då får det helt fel effekter ur ett opinionsbildningsperspektiv. De här entiteterna måste användas för att människor ska börja tänka, förstå och agera på ett sätt som bättre gynnar framväxten av ett långsiktigt hållbart samhälle. Det är inte så där jättesvårt heller. Det är faktiskt rätt så bra att tänka på. Det där brukar jag säga rätt mycket nu för tiden. Jaha, men för att göra det här lite värre då, så kan vi väl säga så här, om det inte räckte, så kan man ju säga att det passande i tiden, och Vitrysslands president Lukasjenko har just undertecknat en lag för att införa ändringar i lagstiftningen om telekommunikation, häpnadsväckande nog alltså. Och i enlighet med dokumentet kan staten, för att förhindra situationer som utgör hot mot nationella säkerheten, vidta åtgärder för att begränsa driften av telekommunikationsnät och tillhörande telekommunikationsanläggningar, minska tiden och volymerna för deras användning och ändra driftsregler. För att avbryta driften av telekommunikationsnät och tillhörande telekommunikationsanläggningar, tillfälligt upphävande av deras drift alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det var väl lattjo i tiden att de så att säga huvudsakliga operatörerna av telekominfrastrukturen i Vitryssland har hetat Ericsson under alla de val som man har fuskat med det här, sa Lukasjenko. Det är ju, ja, det är vad det är, och det är till och med sådana köpta organisationer som Amnesty International har av skademinimeringsskäl varit tvungna att ta upp att Ericsson faktiskt hjälper Lukasjenko med den här typen av spionverksamhet som bedrivs i Vitryssland, eller har bedrivits i Vitryssland. Men det här är ju bara förnamnet, det blir ju bara bättre, och det kom ju igår då, och det kommer vi tillbaka till, men här har vi liksom en av delarna då. Och det här kommer, nu är det ju väldigt korta hopp så här. Nu är det ju liksom, det är för fan omöjligt att titta, om man på en punkt så här, så kommer någonting inhoppande hela tiden. Så det är ju liksom inte, man behöver inte ens vrida på, flytta blicken ens längre. Ja, det är den, ja, träder i kraft efter det att den har offentliggjorts. Det är nu alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl så att det vankas expropriation där, och det är ett allvarligt brott mot den här lagstiftningen då. Och det är kanske inte så där jätteroligt på alla håll, på Arsenalsgatan till exempel. Men där är man så att säga välstacklad och har förberett sig mentalt på det här väldigt länge. Helt säkert, det här kommer inte som någon överraskning. Möjligtvis, eller rättare sagt, man visste nog om det redan med covid-19 också, och det var så att säga frammanat, men skulle hållas käften. Jag menar, en sån sak som Börjes utspel, jag blir så förbannad. Men allvarligt talat alltså det är bara isch. Men håll käften, jävla tönt liksom. Det är bara så alltså. Det där är inte, det är inte trovärdigt liksom. Jag menar, Börje, du sitter i Alibaba liksom. Jack Ma åkte just ut. Vad, sitter du kvar eller, Börje? Eller? Nej?
Det är liksom inte, det är inte ens trovärdigt på något sätt, utan det är helt osannolikt. Ja, och många har ju vaccinerat sig för att man ska få det här fina vaxpasset. Och det är som sagt, om den här stingoperationen har pågått så länge planeringsmässigt och inkluderar den här covidiotin, de här gensaxexcesserna, då är det ju vad det är alltså. Och militären är inblandad. Kom igen nu alltså. Men som sagt, dumskalleregister har ju skapats i alla fall. Det är ju helt säkert. Det är helt säkert. Det är det minsta som har skapats i det här. Och som alla kan se så är det ju rätt många människor faktiskt som gladeligen sorterar in sig under det begreppet. Det är till att ge sig hän åt dumheten, lättjan och högmodet. Ja, vad ska man säga? Dödssynder och hej och... Ja, man kanske förstår då att det är lätt att hålla... Titta här, religionen, och hålla upp de enkla storheterna i alla fall för att få med dem då. Så där, visst, så precis som man får vädja till girigheten när man ska in på pengarfrågan först då. Så det är så här, de lurar er på pengar. Va? Okej. Och sen får man ta det därifrån. Det beror på, det är som olika infallsvinklar i det här. Jaha. Och Carola är då vad vi kan anse som en av de större ikonerna för slagerhistorierna. Och hon blev så nervös och det blev ett jätteplask av alltihopa. Och det kanske säger någonting i tiden när det kommer in händer. Och ja, rättar till mikrofoner mitt i sändningen och det blir tyst i flera minuter och så vidare. Det kan inte ha varit någon succé helt enkelt. Hon var jättenervös om det. Kanske hon var. Det säger vi ingenting om helt enkelt. Jaha, och så har vi det här historien med den här oppositionen då, eller vad vi ska kalla den för då. Jag vet inte. Faktiskt. Och man har då något sånt här, ja, inte vet jag, Education for Future då. Och då hade man gjort någon sån här lista på någon bild då. Och ja, jag fann mig själv på den här listan då. Jag kunde väl inte riktigt identifiera sig med det där. Jag vet inte vad det där var för någonting helt enkelt. Och det var lite så här tjusigt och ja. Men jag fick nog, sen fick jag fråga SMS då, eller mest då ska jag säga. Och om jag, vad är du med i det där? Nej, jag vet inte om det i alla fall, och jag aldrig, nej, så är jag nog inte, så känner jag inte till i så fall. Ja, och det här är naturligtvis någon form av konstig, alltså antingen så bedriver man upplysning, ja, till vidare ledning och upplysning. Det, eller också gör man ju inte det. Då gör man ju någonting annat. Det här andra liksom. Vad är det för något? Och det är ju klart att det är ju inte så, så här skitsvårt att så att säga genomskåda maktambitionerna i de där sammanhangen. Men det här med makt alltså, det är ju det misslyckade ledandet till att börja dagen med. Jag menar, all maktutövning är det misslyckade ledandet. Eller den misslyckade ledningen. Rent funktionsmässigt, definitionsmässigt alltså. Det är bara så. Och det där är ju liksom, ja, helt otroligt alltså. Och vi ska väl inte säga att det är ju rätt mycket sådana här hopklibbningsförsök alltså. Visst, associeringshistorier. Det är det ju, men vi säger vad vi säger. Andra får säga vad de säger, de får göra vad de vill. Det är bara så. Och det visar sig, det har vi sagt hur länge som helst, det kommer att visa sig. Vem som säger, vem som har sagt, vad och varför, på vilka grunder, med vilka motiv. Det kommer att visa sig. Så länge man håller sig till det här att bäst försöka beskriva verkligheten ur perspektivet av vad som ska verka för allas bästa. Ja, då är det ju så. Men all den stund man gör det till någonting annat, då blir det också någonting annat. Det är bra att tänka på också.
Och så det där är ju liksom, vi lägger ingen energi på de där längre. Det är ju lite så här, var så halvkomiskt förr då, då. Och vi kan ju säga då att det här är ju föga trovärdigt, eftersom vad är det liksom, vad är syftet med den här informationen egentligen? Ja, vad är liksom signalvärdet? Vilka opinionsbildningsmässiga effekter skapas av det? Har det bäring på beskrivningen av verkligheten överhuvudtaget? Varför glömmer man de här delarna som till exempel är långt mer avgörande för situationens utveckling i stort? Varför tar man inte hänsyn till det? Varför adresserar man symptom på det grundläggande problemet? Symptom som kanske till och med är önskade, eller effekter då, som är önskade. Eftersökta ur en rad olika perspektiv för att kunna hålla polariseringskulissen igång. Hur kommer det sig? Hur? Ja, och så vidare. Jack Ma, han åker som sagt ut då som ordförande för den här affärsskolan. Och ja, det är väl lite sådär halvspeciellt. Och Neil Shen och det här gänget i Shanghai och det här borgmästarrådet och så vidare som innehåller svensk representation av icke okänd karaktär. Då det är väl, ja, man får väl ändå säga att det pekar i alla fall i en riktning som man kan förvänta sig. Det är ingen annan riktning, det är bara det här. Och ja, möjligt kanske man inte ser det fortfarande, men återigen, Börje Ekholm sitter i styrelsen för Alibaba, Neil Shen och Joseph Tsai är samma typ av figurer. Joseph Tsai var med och skapade Alibaba tillsammans med Jack Ma. Eller skapade Alibaba tillsammans med Jack Ma. Joseph Tsai kom direkt från Investor. Börje sitter i Investor som en slags direktör. Ja, Jack Ma har haft den tiden han haft nu och det är helt säkert att den djupa staten är på nedgång i Kina som till en följd av det förlopp som har tagit vid eller som har utvecklats i och med det amerikanska valet. Där är så att säga den djupa staten lamslagen i USA nu och därför ser vi de här effekterna i Kina just nu. Och det är ju en hel räcka med sådana här händelser och det är alltid samma intressen i det här. Och man skulle ju någonstans då kunna tänka sig att ja, men om nu då både Mike Pompeo och Donald Trump och så vidare har uttryckt sig i Robert O'Brien har uttryckt sig i termer av att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse, då måste man ju någonstans också titta på vad är det för verksamhet som Ericsson bedriver på andra ställen på jorden. Vad är det, innebär den verksamheten verkligen ingen som helst risk för Amerikas förenta stater? Ja, det är uppenbart är det så här att det amerikanska justitiedepartementet gjorde då, ja, man kan säga så här, de gjorde slag i saken i alla fall då i november där 2019. Och det var väl inte så mycket att be för. Nej. Det här exekutivorden mot valfusk skrev 18. Sådär. Mm. Men man tycker ju någonstans här att ja, och det där har ju pågått bra lång tid innan alltså. All den stund som de upptäckt att, och det hade de ju upptäckt för länge, länge sedan. Det hade de ju upptäckt redan ja, långt före 2016. Faktiskt. Så det här måste ju liksom ha pågått. Och nu ska inte vi sitta och säga och sådär, men ja, det var ju tur att Donald Trump vann, om vi säger som så, och tur är ju vad det är. Men det är jag inte säker på, men vi kan ju säga så här, det fanns väl en anledning till att inte demokraterna skränade om att det hade förelegat valfusk. Så kan vi säga. Och det är lite annorlunda än situationen med Lukashenko då. Så även om det är en viss måna är en analogi alltså. Så. Ja, ni förstår hur jag menar. Och ja, det går ju lite sådär för Jack Ma helt enkelt. Han är väl inte sådär jävla glad kanske. Men han har väl i alla fall en viss idé om att hans fortsatta levnads
öde är avhängigt hur han beter sig det här, så han gör väl som han är åtsagd, kan vi anta. Och det här har naturligtvis koordinerats ordentligt med Kina i den meningen, den del av Kina som motverkar den djupa staten. Och det händer ju naturligtvis en massa saker i ryska sammanhang också då, och vi kommer tillbaka till, och det har att göra med den här händelsen i då Vitryssland, där det har hänt massa saker under senaste dygnen då. Och ja, vad ska man säga mer om det? Det kommer att så att säga konvergera ännu mer. Och det, de som fortfarande inte kan se vad det här är för någonting, de får väl anstränga sig lite till, för det är bara det som återstår nu. Det, man kan tycka att det är så tydligt som det borde behöva bli, men det är inte så, utan det behöver alltid bli lite mer tydligt. Det räcker inte med att berätta om Ivar Kreuger så fattar alla allting. Det kan man ta med sig som en intressant lärdom för de som inte riktigt kan bedöma det där själva från början, som jag till exempel tyckte att det var så här enkelt. Det var det inte. Ja, hur som helst, Folkhälsomyndigheten, den så att säga gudomliga, eller vi kan säga den gudomliga Folkhälsomyndigheten, har tagit fram nationella kriterier för bedömning av smittfrihet vid covid-19. Ja, PCR-tekniken som används i test för att påvisa virus kan inte skilja på virus med förmåga att infektera celler och virus som oskadliggjorts av immunförsvaret. Och därför kan man inte använda dessa test för att avgöra om någon är smittsam eller inte. Alltså blir testet helt jävla meningslöst. Ja, och det är alltså från den gudomliga Folkhälsomyndigheten, och ja, vad ska vi säga? Det är de själva, men det här tog ju väldigt lång tid innan man fick ut. Och återigen, vi skiter i de där virologiska aspekterna i det här, i den meningen. Det är uppenbart att den här gensaxen, den kan man uppenbarligen använda för doping och ja, det prestationshöjande, med prestationshöjande syften i vart fall då. Ja, vad som nu blir doping och inte blir doping då, men det ska man ju säga så här, det, i den mån så är det ju här någon form av, man kan väl säga så här att om det var tillåtet med doping så skulle ju en rad olika företag börja tillverka dopingpreparat, och det är inte helt säkert att läkemedelsindustrin skulle vara våldsamt intresserad av varken effekterna av den här dopingen eller av en massa konkurrerande läkemedelstillverkning, det kan man ju säga. Det är ju fint att ha det som de har, de här jättarna. Det blir ju inte bättre ur ett affärsmässigt vinstmaximeringsperspektiv. Det är helt säkert. Helt säkert. Och det ska man ju kanske tänka på också, vilka aspekter eller ur vilka perspektiv ska man betrakta de här frågorna egentligen. Det är värt att tänka på det alltså. Och de flesta som är lite till åren komna då, eller ja, uppåt 50-årsåldern, har ju varit med om hur då de här olika historierna kring effekterna av olika medicinska preparat, särskilt då i dopingsammanhang, har liksom förändrats, och hur det har gått från det ena till det andra och så vidare. Och motsägelsefullheten, den har ju liksom, den är ju påtaglig helt enkelt, så kan vi säga. Så behöver vi inte sitta och överdriva eller så att säga, vara försiktiga. Den är påtaglig helt enkelt. Och naturligtvis, det blir lite bra då när han, James O'Keefe, kliver fram då, och Facebook har haft en massa visselblåsare, eller ett par stycken, två då. Och de har då läckt dokument då om hur man så att säga har censurerat användningen på Facebook när det då gäller covidiotin och folk som tycker att det här med vaccin verkar konstigt. Så, och ja, som sagt, det här med vaccinet är vad det är, och vi får väl, ja, som sagt, för de som inte upptäckte det, så fanns en svensk jävel i Pfizer också, en forskningschef där, och ja, som det är, som vanligt. Och han har varit i farten på Lunds universitet tidigare här, och han har då pratat mycket om immaterialrätt och sådär i forskarsammanhang på Lunds universitet. Och det är ju naturligtvis alla elever skyldiga att lyssna på när en sån kille pratar. Och det är väl passande nog sådär då. Eller kanske inte så passande. Det är inte för samhällets bästa i alla fall. Det är alldeles säkert. När det gäller Facebook i det här, så är ju de så att säga, ja, av nöden tvungna att anpassa sig till telekominfrastrukturen för att kunna ha någon plattform överhuvudtaget. Men så är det ju.
Och ja, vem de betalar licens till. Det är som det är, kort sagt. Och ja, betalar de till en så att säga, netprovider eller en sån då, då är det i alla fall så att då betalar de. Någonstans finns botten och till den ska pengarna gå. Det är ungefär som banken som skapar skulderna. Det är precis som betalningsmedel. Det är samma princip helt enkelt. Ja, och många tycker ju att det är ju för jävligt att inte någon har sagt, men det är upp till oss själva. I USA så har New Hampshire då haft en sån här audit, eller håller på i alla fall, och det är, ja, den räknar då icke-existerande röster. Det är inte så bra kanske, det får man se på som hyfsad teknisk bevisning ändå, och det är lite dumt kanske. Och när det börjar komma dit hän, ja, då vet man ju att då har ju så att säga den djupa staten i USA rätt mycket att fundera på där. Och då, när det kommer så långt, då börjar ju de människorna i USA att tänka på sin egen situation mer än vad de tänker på att organisera geopolitiska utvecklingsförlopp. Så där så att säga blir en vattendelare i, ja, den geopolitiska utvecklingen. Någonstans måste de människor som tidigare har hållit på med den geopolitiska strategiska planeringen, då måste de börja tänka på sin så att säga hemmasituation där. Så det knackar på dörren där nu helt enkelt. Det här med det här vårdfusket, det var inte så där, blev inte så där helt lyckat då. Och högst upp i de här sammanhangen sitter ju då människor som är stacklade av de som utgör motståndet till den djupa staten i det här. Och det här alltihopa sker för att det här folkbildningsprojektet ska nå de nödvändiga effekter som krävs för att den information som beskriver verkligheten inte bara ska skjutas bort. Och det måste ske stegvis. Det måste tas i bitar. Det går inte att komma bullrande där och säga det ena eller andra på en gång. Det får inget fäste alltså. Det blir rakt på det intellektuella hälleberget. Och ja, det är ju lite udda helt enkelt. Det är många stater som Arizona och Georgia och så vidare som håller på, Michigan och Pennsylvania. Det är, blir vad det blir. Och det måste ta den tid det tar. Det kommer inte bli en så att säga sån stor öppen och sen förändring och sen får alla återgå till sitt forna. Det är det forna som är problemet, för det är det som ledde att människor var som de var. Det var det som ledde oss hit där vi nu är. Och det måste undvikas framgent. Och därför måste människor faktiskt utvecklas. Och ja, det är när då den här, ja, Dominic Raab då, utrikesministern i England då, han överväger då möjligheten att sätta sanktioner på Nord Stream 2 och på grund av den här incidenten i Vitryssland. Och då kan man ju kanske fråga sig då liksom hur, ja, om den här Dominic Raab då förstår var den här pipelinen finns någonstans liksom i förhållande till Belarus. Men då får man ju nästan tänka sig så här att, ja, alltså, det är möjligt att han är så dum i huvudet han faktiskt tror att det ligger i närheten av varandra sådär och så. Men eller också så är det någonting annat som signaleras. Så. Mm. Och det får man faktiskt också ta med i sina överväganden i de här sammanhangen nu. Det är väldigt viktigt att tänka på det faktiskt. Jaha. Och ja. Den här labbteorin är ju vad den är. Kommer det här från ett labb eller inte? Ja, det blir väl allt mer klart att det kommer från ett labb, och det har med den här jävla gensaxen att göra naturligtvis. Och man håller på med sån här forskning där man muterar de här generna, eller då ja, förändrar genomet så att det passar på människor istället för bara kunna smitta djur. Och det är ju en intressant forskningsaspekt i det här då, naturligtvis. Och man kan ju fråga sig vad syftet är med det där. Och det, att man kan använda det för att framställa då förbättringar på människor, det är uppenbart. Men det är tveksamt om det där kanske handlar om det då. I den meningen. Och nu visar det sig då som väntat då att
eller som egentligen alla har förstått för nästan, från nästan början då, att det är ju någonting lurt med det här, och det är något väldigt lurt med den här situationen, att då man får flyga ut och in då ur Kina och plocka med sig hemliga labbutrustningar hit, och det borde rimligtvis ha åtminstone stött på någon liten trovärdighetsmässig patrull, men det gjorde det inte. Det var väldiga uppslag i till exempel Svenska Dagbladet om den här verksamheten, och till och med Guldbron seglade förbi där utanför. Och naturligtvis så är det ju så att man gör den här bedömningen vad det är för någonting, så får man ju tänka sig vad man håller på med. Och det är ju så att säga, beror ju på hur långt man ser att den här stingoperationen har gått bakåt i tiden, och hur djupt den är på har ju långt ner alltså i det här. Och det är ju en sån sak som kan vara lite svår att bedöma faktiskt i de här sammanhangen. Men i alla fall så gäller det ju inte att stänga några dörrar i så mått. Man måste ju hela tiden vara vaksam, för att någon kan ju faktiskt ha planerat det här ordentligt. Och otaliga är det exempel som visar på att man har planerat det här längre än vad man har haft klart för sig. Och det är faktiskt rätt så bra. Det ger visst lugn och viss råg i ryggen för många människor. Det är någon som har tänkt. Men det är också en risk med det. Det går inte att slappna av. Att människor har haft en så att säga, självbild och därmed omvärldsuppfattning som man har hållit sig med är faktiskt det som har fört oss dit vi är. Tro inte att man kan ha samma kvar och det ska gå. Det kommer inte att gå. Det finns inte en chans. Det finns ingen som har sagt att allting jag gjorde var perfekt för att förändra situationen och göra så att vi inte hamnade där vi gjorde. Ja, man kan ju säga så här att ja, med någon viss naturlagsmässig nödvändighet så hamnar vi där därför vi behövde det. Vi måste. Det måste svida i skinnet. Det måste svida i det här fallet, svenska fallet då naturligtvis plånböckerna, det är det. Det måste bli en form av känslogrunden eller värderingsförskjutning när det gäller vad till exempel ägande är för någonting. Vad är det för någonting? Och man kan ju säga så här när det gäller svabb då, analsvabben där, så är det väl så att vi kommer inte äga någonting om vi kommer vara lyckliga. Och det är naturligtvis en sån här grej som retar gallfeber på folk när han säger. Men om man tänker efter, vad är det han säger för någonting egentligen nu då? Det är inte för ett ögonblick man kan tro på att han egentligen menar vad han säger där. På det viset. Så dum är han inte. Men han säger ändå, men vad är det egentligen han säger för någonting? Man brukar ju säga det med den här frackens fickor och ja. Så vad är vad i detta och vad betyder vad? Eller vilket betyder vad i det här? Det får man också tänka på. Det är inte så att Klaus Schwab och World Economic Forum inte har liksom delar eller faktorer som så att säga är kontrollerad inom sig. Det är såklart att det är. Alltså, när man planerar det här måste man ha koll på vad man gör. Och det kan man ju säga så här. Har man då haft kontroll på Investor sedan lång tid tillbaka. Och ja. Då är det ju så. Uppenbarligen. Och ingenting annat. Det är den här labbteorin är ju det som är så att säga, mycket på tapeten nu. Och det är ju liksom ja. Kvitton eller vad ska man säga, verifikat på vad som redan är känt i så mått, och därför har det aldrig någonsin egentligen varit någon större idé att liksom lägga de här virologiska ja, fantasifulla grejerna hit eller dit. Och som sagt, vore det ett biologiskt stridsmedel så blir det ju mycket intressant situation för den amerikanska militär som har underlåtit att skydda sin egen befolkning ur ett konstitutionellt perspektiv. Det vore ju faktiskt riktigt intressant att få se det. Det är föga trovärdigt dock. Så. Och många kanske kan slappna av lite, men det är ju klart att det är många människor som befinner sig i, eftersom man håller på med de här riskintervallen hela tiden, eller de här riskgrupperna då, så är det ju liksom det är klart att folk dör ju ändå där i en större utsträckning än i befolkningen i gemen. Så är det ju naturligtvis också. Och det kanske man inte ska glömma bort i det här.
Och därmed inte sagt att det här är ofarligt på något sätt eller ens vad det är för någonting. Det är det inte. Och det kan ju liksom innehålla ytterligare komponenter i så mått att ytterligare opinionsbildningseffekter ska uppnås med de här vaccinen. Så kan det också vara. Men det vet vi ingenting om på det viset. Och det är definitivt helt säkert att eftersom det här är en stingoperation och den här momenten ingår i den stingoperationen, så talar man inte om på förhand. Utan man får helt enkelt läsa det här ur de utvecklingsförlopp man ändå kan betrakta och mäta mot varandra för att se vad det här egentligen kan ha bäring på i verkligheten. Ja, och så hanterar du din väns konspirationsteorier. Det är ju vad det är naturligtvis. Och det här med projekt Veritas och Facebook är naturligtvis en stor grej. Och när det hamnar samtidigt som Ron DeSantis öppnar för att människor ska kunna väcka talan mot nätjättarna då i ekonomiska sammanhang för uteblivna inkomster eller intäkter, ja, då är det ju vad det är i tiden eller ur tidsperspektivet och eller sekventiellt då. Och Facebook förtrycker fakta som är då promotar då vaccin, eller alltså de förtrycker då människor som tycker då att vaccinet så verkar inte vara så där jävla hundra liksom. Och det, ja, men det kanske går ut på att kan vara vaccingrejen var en del då som i, det var Donald Trump som tog fram vaccinen, va? Kan man ju säga så här, när Joe Biden fick plusset för det, men ingen tycker om Joe Biden ändå, så det spelar roll liksom. Och om dessutom vaccinet är meningslöst så fine, men då kan Joe Biden ha tagit fram vaccinet, det blir inget dåligt, det är bra ju. Ja, och hur som helst, och det är ju som det är då, och det här med vaccinmotstånd och vaccinmotståndare, de måste ju liksom förtryckas. Och Facebook är ju så att säga subjektet i den här frågeställningen. Jaha, det är väl lite som det är. Eller objektet, ja. Och ja, plattformen ska kunna användas vidare skriver vi då, och under en förändrad uppfattning hos allmänheten. Och det är därmed bjudet alltså, och då är det fängnat också då så att säga. Och helvetet fryser till is alltså. Det är helt otroligt alltså. Den jättefina människan, för detta CIA-chefen John Brennan, han varnar för vänsterextremisterna och, eller vänsterretorik och Antifa. Det kan man väl säga så här, att John Brennan har nog klart för sig ungefär vad som händer numera. Och om man är tillsagd att så att säga agera på det, eller om han självmant gör det, är väl kanske smaksak att bedöma. Han gör det i alla fall, och det är ett högst rimligt tidsmärke i alla fall. Och man kan ju säga så här, att få saker är ju så demoraliserande för då så här övriga av den djupa statens paladiner som att se det före detta CIA-chefen börja så att säga varna för de egna leden opinionsbildningsmässigt upp. Det är ju lite sådär halvsekt alltså. Och det är klart att Antifa och de här gängen då som är finansierade av då icke-statliga organisationer, och det spelar ju ingen roll om de är finansierade av statliga heller för den delen, i den meningen att, eller ur det perspektivet att den djupa staten faktiskt existerar fortfarande på många håll. Och ja, hur som helst, det är väl inte så där jättekul att ha sylta in sig för djupt i Antifa vid det här laget. Det är många saker som inte kommer vara så kul att ha syltat in sig i framgent här. Det är alldeles uppenbart och helt säkert. Och ja, i Oslo har man naturligtvis ett speciellt förhållande till Israel, precis som man har i Norge i övrigt. Och ja, jag har alltid haft en relation då som har
varit lite annorlunda i verkligheten i förhållande till då den gängse beskrivningen av vad det här har varit för någonting. Och det är ju lite speciellt. Så det började med den här Trygve Lid och så vidare. Och man, där ska man minnas då i de här sammanhangen vilka intressen det var som låg bakom skapandet av Saudiarabien. Då det här vi tjatat om att det är City of London och så vidare. Som så homogeniserade då den saudiska, eller ja, arabiska halvön och så vidare. Och det är ju, om man så skapade man då den här sunnisekteristiska extremismen och så vidare. Och det är ju lite grann som det är då med den saken, naturligtvis. Och Trygve Lie och Norge har naturligtvis hållit på i det här på ett sätt som kanske inte är sådär jättekänt för alla i den norska eller svenska befolkningen. Kanske inte befolkningarna i något land. Och ja, det är inblandningen när det gäller då Trygve Lie och Norge då i det här med kalla kriget och så vidare. Det är ju rätt så rejält då. Sådär, eller den inblandningen är rejäl och sådär, den kommer ju behöva en rätt så rejäl revision angående eller historieskrivningen i den frågan. Det är helt säkert som så. Men ja, det är väl inte så mycket mer att säga kanske just så här om man ska sitta och hålla låda om det i en halv evighet. Och varför då Israel bildades, det är ju inte så svårt att tänka sig då om man ser till då vilka intressen som låg bakom det här också. Och det var ju inte så att det var en massa religiösa intressen som det fick utgöra kulissen för att skapa den här staten som sen har använts då som konfliktmotor på helt häpnadsväckande sätt. Så hamnade den här liksom staten då som var grundat på religion, den här teokratin då, hamnade i konflikt hela tiden. Det är ju snudd på om man tänker sig att det var det inte det tanken då eller? Att det ändå bara blev så. Ja, vi har ju tagit upp det här otaliga gånger och det är väl bara att ja, läsa på bloggen. Och jag vet inte om det är det egentligen någonting att, det är inte så mycket ord om, man behöver bara lägga till det. Och om man då tittar på Israels skapande så behöver man bara förstå vilka intressen som låg bakom skapandet av den här sunnisekteristiska extremismen och City of Londons roll i det här. Och det är liksom samma City of London som bakom Balfour-deklarationen och sådana här grejer då. Och det är samma City of London som ligger bakom finansieringen av Adolf Hitler och så vidare. Men ingen kände varandra alltså. Nej. Och för alla som tycker att mystiska Rothschild då sådär, så ja, man kan säga så här. Det hade nog varit svårt att få Gustav Oscar Wallenberg att skriva på en sån handling och skylta med det, om vi säger som så då. Ja, och sen går det tillbaka i vanlig ordning till, det är som inte någon skillnad, det är bara samma, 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 samma. Jaha, och vad ska man säga? Det är, som vi sa tidigare, så är det dags för den här Roskomnadsor issues, så 24 hour ultimatum to Google, alltså det här med, ni måste ta bort allt förbjudet material, och det är ju en stor, man får ju ta in två stycken semester med vikarier minst, alltså om man ska gå igenom allting som har funnits på Google under en power sådär, det måste man ha minst, och det tar ju en vecka för de två, men ja, sådär då. Och det blir svårt alltså. Och då får man ju tänka sig då, det handlar om utgivaransvar eller plattform. Återigen. Men censuren, den är vad den är alltså. Ska de ha censur så får de censurera också. Punkt slut, då ska de censurera. Då ska allt förbjudet material bort, punkt. Och det blir tjurigt. Det blir tjurigt. Det är en stor uppgift och de kommer inte klara av den. Så de har inget val. Det är bara så. Det kommer bara bli värre nu. Och möjligen kan man ju då från så att säga, ja, ryskt håll då och amerikanskt håll och kinesiskt håll, så kan man ju vara medveten om det här om man har liksom koordinerat det här på det sättet. Att just det här händer nu därför att det här händer någon annanstans och något annat händer på en tredje plats och så vidare. Det kan man ju inte helt utesluta, tror jag. Och när Greta Thunbergs rörelse angriper Israel då, så är det ju naturligtvis, ja, som det är helt enkelt. Nu får man
så att säga lida av att man håller på med de här polariseringen. Nu används de här polariseringsverktygen så att säga för att ta koll på den djupa staten själv. Och jag är inte säker på att ja, Greta hon riktigt begriper vad är det hon är inblandad i. Alltså, för det är ju rätt så stort det här alltså. Och, ja, det krävs ju en hel del alltså livserfarenhet och en hel del bildning för ens kunna fatta några beslut i de här frågorna som man ska ha någon grund att stå på trots allt och sådär. Ja, man kan ju tänka sig så här att när det här sker då när hon i vanlig ordning springer och tar ställning i olika frågor då så ja, blir det ju en viss opinionsbildningseffekt i de breda leden sådär. De tycker ju om enkla saker som ishockeylag och mello deltagande och sådana här grejer. Det här ligger ju liksom på lagom politisk engagemangsnivå så att säga. Och det där är ju liksom ingen höjdare och det där har ju de naturligtvis exploaterats så in i helvete från den djupa statens sida. Det är ju liksom själva poängen att göra det här till så att säga begrepp som man kan identifiera sig med eller förstå då tycker att man kan förstå i vart fall. Och det där är lite farligt på något vis men det finns ju naturligtvis motmedel mot det här också. Man kan väl säga så här då att kanske människorna i Israel kanske skulle fundera lite på att ta tag i den här frågan istället. Så, och det är klart att som sagt ett stor Israel det är ju liksom så att säga, under naturligtvis någon form av internationell övervakning under en övergångsperiod där. Med då så att säga internationellt godtagbara förhållanden för mänskliga rättigheter. Alltså inte det korrumperade som vi har haft då här i världen under ny form. Då är ju ett stort Israel så gott som något eller om ett stort av något annat slag. Liksom. Det är ju ingen idé att hacka upp där i många små. Därför att det kommer bara leda till en enda sak i vanlig ordning. De där kommer vara mycket lättare att korrumpera och sen har vi de här stridigheterna igen då. Men det där är ju liksom, ja och det är därför man då från så att säga den djupa statens sida inte är sådär våldsamt förtjust i det här med en enstatslösning där så att säga en massa människor har, ja, man får inte hålla på med religiös diskriminering och såna här grejer till exempel. Och det finns liksom inga särlagstiftningar som vi har då, hur många det nu är liksom. Ja, men syftet är bakom de här grejerna, det är vad det är, men det här håller ju på att luckras upp nu och bli mera förståeligt för människor i allmänhet. Så, ja, och vad ska vi säga, det är många sådana här konstigheter som dyker upp. En av de mera komiska prylarna, det är alltså en 350 miljoners villa som är en del ett obligationsupplägg då, sa man då häromdagen igår, va. Och ja, det ska betalas 40 miljoner i augusti där och det kommer bara nya nyheter hela tiden. Va? Nu får det inte vara privatbolag, alltså det har ju varit ett antal sådana här. Då. Och det här är ju någonting som är lite lustigt alltså. Det är ju lite komiskt, det får man ändå säga. Det är många som följer det där och undrar vad fan det är för någonting. Och det kan vi väl säga så här, om inte annat så kanske det här med ägandet är någonting som är att tänka på. Om du äger det där men du får minst inte göra det. Du får inte bo där som privatägande. Men vad fan är ägandet då? Liksom? Betala 400 eller 350 miljoner för en villa. Sådär. Och du får inte ha det som privatboende. Du får inte skriva det där. Ja, vad är det där ägandet egentligen då? Det är ju konstigt. Ägande och kontroll är samma sak. Nej, det är det inte. Det är som Kamala Harris som har alla sina boenden liggande i stiftelsen. Sådär. Och ja, det är vad det är helt enkelt. Konkursansökan för Norwegians svenska bolag. Jaha, stackars Petter Stordalen då. Sådär. Och det ser väl ut som Norge tänker lämna fadershuset i den meningen. Det som folk i allmänhet tror skedde då 1905 med unionsupplösningen. Det var alltså icke fallet i någon egentlig eller verklig mening. Det var bara samma fortsättning på samma skit fast det kröp ner lite djupare så det inte syntes. Helt enkelt.
Flaggbråk i hockey-VM efter flygskandalen. Och det är ju lite komiskt naturligtvis. Och det är ju så att det här är ju någonting som upprör människor. Det här historien med den ondsinte diktatorn Lukashenko som gör det ena och det andra. Och så vidare. Och det är klart att Sverige ska markera det här nu politiskt när vi ändå är på plats och såna här grejer. Och det är ju lite speciellt. Och då ska de här hockeyspelarna så ta ställning politiskt då och grillas för det. Och ja... Det går ju liksom inte att gå emot hemmaopinionen med sådana två förluster i ryggen då som man hade. Och nu vann man ju mot Schweiz då med 7-0. Ett riktigt turnummer helt enkelt skulle man väl kunna säga. Och man skulle också kunna säga så här att ja, det är någon form av trendbrott jämfört med tidigare när då Exportkreditnämnden säger att man tänker inte ställa upp med någonting i samband med Siemens affärer eller Siemens i Finspång också sådär. Ska vi kanske tillägga. Och ja, där är det mutor i själva affären. Det är helt säkert på det viset. Och ja, det här med ishockeyspelarna, det är en tråkig historia då. Och vi kan ju kanske uppmana lite. Tänk på vad som händer med de hockeyspelarna i Brynäs. Hur svårt är det egentligen då? Om vi nu säger att det finns ju en ganska god anledning att misstänka att det spelas lite på hockeymatcher också sådär. Även om det kanske inte är lika känt. Så faktiskt så finns det säkert bettingfirmor som håller på med sånt. Helt enkelt. Och ja, som sagt, det är kanske inte sådär skitbra om de här lirarna så springer runt och blir möjliga mål för utpressning. Det kan man ju säga. En donna som ringer och säger, jag anmäler dig för våldtäkt. Jag har DNA på dig här. Ja, nu gör du så här. Ja, men det är klart naturligtvis alla hockeyspelare. Ja, av att räkna ut att det kan inte hända. Eller det, ja, de utsätter sig inte för sånt. Ja, helt enkelt. Och det var ju besked då från EU att det skulle ställas in flygningar, så här det hände ju det, och sen så flög det i alla fall då. Och man kan väl säga så här att det är ju en ganska tydligt tecken på att det spelar inte så stor roll vad någon säger. Hit är det någon annan som bestämmer nu helt enkelt. Det är bara så. Det är bara så. Det är mer uppenbart här än vad det är i USA, för där är man tvungen att säga, även om det är tydligt där att Joe Biden uppenbarligen inte bestämmer över militären till exempel, så finns det ju en rad områden, rätt mycket människor också för all del som, ja, det är många ju tacksamma att han gör det han gör naturligtvis. Så är det ju. Det är ju bara liksom, de förstår ju att det här är nödvändigt att göra, och han är ju liksom såhär, det är bättre att han gör det än att, han får ju skulden för allting. Det är ju perfekt. Kan inte bli bättre. Jaha, vi har väl en intressant tid att se fram emot i en rad, eller ur en rad olika perspektiv, och det finns inget formellt beslut om ett flygstopp, säger Monica Näslund på Transportstyrelsens presstjänst. Och ja, vad ska man säga, Lukashenko, han har väl en del att säga i de här sammanhangen, men innan Lukashenko säger någonting i det sammanhanget så kan man väl misstänka då att några andra kommer agera då, och då kan man säga så här, då kommer det ju då som svar på den här händelsen då, och de kommer ut med då den svenska censurfabriken blev diktaturernas hovleverantör, och där har man då i bildsättningen naturligtvis en bild på Lukashenko. Och det var väl en jävla tillfällighet i tiden ändå. Ja, och där visade det sig då att då svenska företag har varit behjälpliga i de här sammanhangen runt om hela jorden med den här typen av censurverksamhet. Och till exempel den då i Uzbekistan då med Gulnara Karimova och mutan som inte var någon muta och så här. Och det börjar ju liksom bli lite sådär att man känner att kavajkragen blir lite trång nu, jag blir lite orolig liksom, att fan alltså, har man inte ens lyckats få fler än så här att fatta något, alltså, men man känner det är väldigt, väldigt sådär att
påtagligt nu att nu räcker det med att någon i något annat land läser det här, så kommer de kunna lägga ihop ett och ett alltså. Men det är som sagt, den svenska folkviljan är vad den är, va? Är det mello, hockey eller fotboll? Eller framförallt en sån här världssport som skidskytte, va? Så ja, då är det ju det. Då får ju det gå före helt enkelt. Det är rätt så enkelt. Eller rätt så tragiskt, eller hur man nu vill se det där. Ja, vi kan ju säga så här att i vanliga fall, eller så precis som vanligt ska vi säga så här, så finns det ju då ett antal bulvaner i de här sammanhangen. Och om vi säger så här att de här företagen har ju gjort både det ena och det andra såklart. Alltså, och dessutom är det så här, det är för att folk faktiskt inte ska missa det här, så ligger inte de här långa och djupt grävande artiklarna, eller inte riktigt fullt ut grävande artiklarna, men ändå, det är ett lager ner bara nu. Det är bara själva slut. Vem är det liksom? Och det blir bara den parten kvar i det här. Men ja, nu ligger i alla fall de artiklarna hur som helst. De ligger inte bakom betalvägg. De här artiklarna som så att säga utgör den här konvergensen hela tiden, de ligger inte bakom betalvägg. Och det kan man ju säga är ju lite eljest, eller annorlunda, eller originellt, eller trevligt, eller vad man nu vill kalla det för. Men så är det i alla fall då. Och ja, bara för att göra då en riktig trevlig historia av det här, så bestämmer sig faktiskt Europadomstolen. De slår fast alltså att den svenska staten fälls för brister i FRA-lagen. Mm. Ja, men det var ju litet alltså. Och då kan man ju säga så här, i anledning av de här tre punkterna så skulle man ju kunna tänka sig att i händelse av att den här lagens tillkomst bygger på att röstningsförfarandet innehöll deltagare som var utsatta för utpressning, för att koppla tillbaka till de här ishockeyspelarna och fotbollsspelarna och revisionsslagerhistorierna, så skulle man ju kunna tänka sig så att själva lagens tillkomst i sig är lite lätt tvivelaktig, skulle man kunna säga. Men även om man inte lyckas med det, den förutsatsen så att säga, så kan man ju säga så här att de tre punkter som måste skrivas om i det här är fullt tillräckliga för att förändra det geopolitiska klimatet för underrättelsetjänstkollektivet. Så är det. Och det här kommer alltså samtidigt som Lukashenko, Vitryssland, situationen utvecklas som den gör. Samtidigt som situationen i USA och valet där utvecklas som det gör. Samtidigt som utvecklingen i fråga om plattformarna ser ut som den gör, samtidigt som utvecklingen för covid-19 ser ut som den gör. Och så kommer då alltså FRA-lagen in i det här också, ovanpå. Och då är det ju så här att det finns ju gemensamma nämnare i det här hela tiden. Och nu måste man vara jävla ignorant för att inte ta hänsyn till det i sin bedömning av vad det är som sker. Det är bara så. Det är bara så. Och kopplingarna till Israel, kopplingarna till BSEC som köper sin programvara, eller sin kärnteknologi av det gamla vanliga. Kopplingarna till Saudi Ericsson och så vidare. Det är vad det är nu. Och inte något annat. Det går inte att missa helt enkelt. Och det är pinsamt att se då hur alternativrörelsen och naturligtvis de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna som bidrar på sitt sätt i det här. Och det får man ju faktiskt tänka sig att det är någonting som har hänt när man så att säga dels inte lägger de här grävande reportagen som är omfattande, alltså det är mer omfattande än de brukar skriva om. Man lägger dem inte ens bakom betalväg, alltså det är för att folk ska läsa dem. Man har verkligen, man har gjort dem. Ja, och så. Och sen fattas det en del, men återigen, det är inte läge att ta alltihop på en gång. Och framförallt kan man ju säga så här, det
är ju vi som har förbehållit oss rätten att sitta och skrodera och peka på det viset. Att här har vi liksom kärnan. Det är så. Men det är väl inte kanske sådär jättebra när man så att säga kommer till den del av befolkningen som så att säga befinner sig längre bak i utvecklingsskedet i så mått då. Jag menar, då är det helt säkert så att de kommer hoppa över en massa mellanliggande led som är nödvändiga för en vidare förståelse. Då kommer de bara, men då slår vi ihjäl dem där längst fram då, så kan vi återgå till, då blir allt bra då. Men så är det ju inte. Det är ju just det som inte är så bra att göra. Så det är ju, ja, men ja, jag har ju sagt det några gånger att det... Ja, vi förbehåller oss rätten i den delen när det gäller internationellt sådär. Men sen så kan man ju kanske då, ja, vara lite mer återhållsam nu när så att säga börjar välla in för mycket. Vågen kommer här sådär. Men vi måste i alla fall ha gjort klart det så i så mått eller i sån mängd eller omfattning. Så att det står klart att vi faktiskt förstår det här även i det här landet. Ja, vi tänker inte låta oss bli pissade på hur som helst av omvärlden. Vi vet vad det här är, men vi kan inte kunna göra någonting åt det. Alltså, vi har gjort så gott vi har kunnat för att upplysa honom, men ja, de gör vad de kan för att man inte ska kunna få kraft och påverka på något annat sätt än rent medvetandemässigt. Och sen kan man ju säga att tur i tiden att vi var där vi var, men ja, det är ju som det är. EU ökar trycket på Vitryssland och lockar med miljarder. Det är naturligtvis någon helt idiotisk historia. Och ja... det är bara inbitna svenskar som fortfarande inte klarar av att se det här vad det är för egentligen eller vad det är i verkligheten. Och ja, jag vet inte. Det är liksom, det är bara kaka på kaka på kaka nu. Och längre ifrån är det inte, det är bara att räkna upp dem sådär. Och vad har de för gemensam nämnare? Vad är det för någonting som styr de här länderna? Vad har det spelat för roll? Om det har funnits någonting som är en djup stat där i de här länderna. Har det spelat någon roll för så att säga, den nationella politiken och den geopolitiska situationen för de här länderna? Har det haft betydelse? Har det haft någon ekonomisk signifikans? Har banker och pengar spelat någon roll för de här länderna till exempel? Har det spelat någon roll och så vidare? Ja, har det mutats kanske också rent utav? Ja, ja. Och vi kan väl säga så här att en statlig utredning vill tillåta kronvittnen, det där är ju jätteintressant. Och man kan väl säga så här, det här är ju golbögeriets värsta jävla högborg i det här landet alltså. Kan någon tjäna på det så golar de ner varandra, det är ju bara så. Det är ju ingen som gör något för något större skäl här inte. En egen nytta, och då blir det ju som det blir, och det ska man ju vända på och säga att nu kommer ju de här börja gola ner varandra då. Vi kan ju se när... Hoppas på att vi får se då Morgan Johansson gola ner då Urban Ahlin då till exempel. Och Urban Ahlin, han har varit i Ukraina eller i Vitryssland. Det är helt jävla säkert och han har träffat Lukashenko. Och det finns en hel rad andra saker som har hänt i det sammanhanget som, ja, svårt att tro att alla underrättelsetjänster har bommat allting helt enkelt. Det kan jag nästan garantera att de inte har gjort. Och det är klart att nu kommer ju de här människorna som sitter... skiter till. De kommer ju bara gola ner varandra. Och möjligen är det så att man då, så att säga, en statlig utredning vill tillåta kronvittnen. Ja, visst. Men det är ju i alla fall inte så att det kan inte gälla i något gangstersammanhang på det viset. Små gangsterhantering. Jag menar, vadå? Gola ner varandra öppet liksom. Men tack för, jaha, ja. Ja, men då så. Då är det ju så. Så det finns ju ingen poäng med det. Vad ska det röra sig om då? Statliga utredningen vill tillåta kronvittnen. Ja. Det kan man ju säga så här. Det är ju nästan så att en sån grej, det måste väl ändå vara ägnat att när man har vittnat så kommer väldigt många fler bli glada för det. Och tycker att det är något helt jävla vidrigt med den som ger sig på den där människan. Så kan man väl tänka sig. Faktiskt. Och jag är inte säker på att den aspekten är den som folk tänker på först. Jag tog inte upp den själv för jag skulle se om det kom någon fin idé om det här. Jag tänkte att de tar ju åtminstone det här på att... Jag menar, ett gäng som blir häktade för att ha gjort någonting samtidigt. Alla vet ju liksom att den som kommer ut först... Mm-hmm. Det fanns alltid någon liksom som kom ut före. Som aldrig fick liksom någon riktigt straff eller sådär.
Ja, men så. Mm. Men om man tänker lite på det så ser ni faktiskt. Det är ju lite speciellt. Google är utreds för konkurrensbrott i Tyskland och det kan man ju tycka är lite speciellt. Och ja, internetjättarna är vad de är helt enkelt. Och det är fantastiska tider tycker jag. Jag är extremt glad för att ni finns med på det här. Jag tycker det är så roligt och prata med Conny på kvällarna om, för han är mycket mera... Han är mycket duktigare än vad jag är på att sitta och följa Magdalena. Och de där. Jag gör inte det. Så jag har fullt med att samla ihop till de här myserna. Så jag har liksom... Han får hålla koll på det där ute. Ja, och som sagt, Amazon kommer att stämmas för konkurrensbrott. Som sagt, det är som det är det här nu. Och Amazon har ju lite kopplingar till Sverige skulle man kunna säga. De har ett varumärke till exempel. Och som så många andra företag, och immaterialrätten är ju vad den är i det här. Och vad ska jag säga? Ja, de kommer stämmas av åklagare i Washington DC. Och det är lite udda ju faktiskt kan man säga. Att just i DC, det är ju inte där man kunde tänka sig att det skulle bli. Men det naturligtvis, då är det ju färdigt haft. Då kan ju inte liksom demokraterna kommer att klaga sen eller sådär. Det är ju lite så praktiskt helt enkelt, och det är Joe Biden som ligger bakom det här, så det går ju liksom inte att klaga så mycket på den saken, det är ju som det är. Och myndigheterna anser att Amazon agerat konkurrens- och innovationshämmande genom att avtala om prissättning på e-handelsplattformen enligt CNBC, som är en kanal som de inte heller kan klaga på då. Och då sjönk Amazons aktie då, och ja, Nasdaq som kontrolleras av en känd part, den ställde sig på minus för dagen som en konsekvens av det här då. Jaha, och som sagt, Vitryssland avlöser sitt luftrum, för det går ju som sagt inte att ha en MH17-cirkus där igen. Det måste helt enkelt bli som det ska i de här sammanhangen. Och i Sverige har en expertgrupp kommit fram till att man ska behålla restriktionerna trots vaccinering. Och då kanske det börjar bli dags att, i ljuset av vad Folkhälsomyndigheten meddelade om PCR-testet, så kanske folk borde kunna tänka till här nu då. I de sammanhangen möjligen. Men ja, vi får väl se. Det handlar om det svenska opinionsbildningsläget alltså, eller opinionsläget. Det handlar om den här manegen, det handlar om att göra kommande budskap mottagbara alltså. Att tuna in mottagaren helt enkelt. Piteå är redo att stänga ner i sommar. Det tycker Piteåborna är jättebra. Det är SVT som säger det här, så det måste naturligtvis stämma. Det är inte en enda Piteåbo som har lust att åka till Pite havsbad längre. De har slutat tycka det. Som det är, såklart. Och vi förstår att ett burdust sätt att förklara det mentala tillståndet i Piteå. Man kan säga så här, det är nog rätt många pitebor som blev rätt upprörda av det här, det kan jag ju säga. Jaha, och man får ju nästan ställa sig frågan om man gjorde några särskilda intellektuella eller mentala experiment där då. Eller är det så här faktiskt att det här får resningen att börja i Piteå, det kan ju vara så också. Det ska man inte sticka under stol, men det var väl tilltaget om man säger som så då. Och i galgens skugga händer det grejer då naturligtvis, och man kan säga att i Kina är man ju rätt säkra på att den djupa staten i Washington inte kommer att kunna intervenera med någon kraft. Och följaktligen så är det så här inför partikongressen i Kina då, Kinas kommunistiska parti alltså, så är det då 16 000 kamrater som just har, så att säga, lämnat in sig själva hos de rättsvårdande myndigheterna. Och i en, så att säga, en ansträngning då att Xi Jinping, han gör vad han kan för att komma till rätta med korruptionen, och det här är djupa staten-gubbar, och 16 000 är rätt rejält skulle man kunna säga. Det är ju rätt så många. Det är en bråkdel av så många som det finns i Sverige, kan man väl nästan lägga till då också. Det tråkiga är ju att vi inte har så mycket annat här faktiskt, men vi får ju så att säga köra på det ändå. Och varmare klimat kan göra djuren sterila då naturligtvis, och
ja, vad ska vi säga? Det blir en massa olika slutsatser av alla de här mediasignaler, mediala signalerna nu, och det gäller att sortera helt enkelt. Men de flesta av de här, eller de flesta av de här signalerna går ju faktiskt att koka ihop om man bara tänker efter och läser noga. Och det är nu är det ju så att de här medierna som vi har i det här landet har ju alltid varit väldigt noga med hur man uttrycker sig. Och det är inte bara dem alltså i de här sammanhangen. Inte bara dem alltså. Det här med språket är viktigt. Ord styr tankar, eller ord påverkar tankar. Och så vidare. Vikten av att uttrycka sig på ett bra sätt i förhållande till vad man vill åstadkomma för effekter är jätteunderskattad av förklarliga skäl. Naturligtvis. Och ja, uppkavlade armar var det inte 7-0 mot Schweiz där BIS hade sitt säte, och det är folkbildning.se på den då. Vladimir Putin ska träffa Joe Biden, och det kan man ju säga är lite speciellt, och bildvalet är ännu mer speciellt naturligtvis. Det är ju Joe Biden som ska stå för att ta hand om och vaska skiten då kan vi säga, och det får han väl göra så länge det behövs antar jag. Och flera länder kräver att WHO gör en ny utredning i Kina, och det är ju lite speciellt med den här gensaxens Nobelpris då i de här. Vad har den inte använts innan överhuvudtaget? Upptäcktes den då förra hösten eller när var det liksom? Och hur länge har det pågått med de här grejerna? Vad har de gjort egentligen? Vilken typ av forskning har bedrivits med hjälp av den här landvinningen egentligen? Är det en hemlig forskning också eller? Det kan man ju fråga sig, och det kanske fler måste ställa sig den frågan, eller rättare sagt det måste de. Jaha, och ja, amerikanerna och allierade, de säger att det här valet den 26 maj här nu i Syrien, det är varken fritt eller schysst då, och till saken hör då naturligtvis att det här har ju omtalats tidigare, och det gick alldeles utmärkt för Ericsson att hålla på och sälja den typen av utrustning till Bashar al-Assad redan 2009, långt innan Syrienkriget och så vidare. Så nu börjar det koka ihop sig ordentligt. Det sker alltså samtidigt som att jordens genom tiderna största bedrägeri mot vänsterländsk demokrati uppdagas, grundat på teknisk forensisk bevisning. Ja, nu är det jävlar vad det är det här alltså. Och ja, nu måste man kunna lägga ihop saker utan att de står riktigt på rad alltså. Och det finns ju alltså olika sätt att se på det här med den här flygplanshändelsen. Och man kan väl säga att den här filuren som blev gripen då, han är ju kanske inte fullt så moralisk tillräknelig som svenska medier vill göra gällande faktiskt. Och man kan nästan säga så här att det finns ju så att säga två stycken olika möjliga delar i det här. Antingen är ju då någonstans, ja, två huvudversioner kan man ju säga. Så antingen är det en riktigt uppmärksammande operation av den vitryska specialstyrkorna som syftar till att hålla en ung aktivist kvar, vilket inte har någon inverkan på rättegången och inte ens påverkar arbetet i hans telegramkanal. Så är det då antingen en operation av den vitryska oppositionsstyrkorna däremot som stöds av västerländska allierade, vilket i slutändan sannolikt kommer att leda till fler sanktioner och en ökning av klyftan mellan öst och väst och Europa. Och ja, ni får väl läsa igenom vad vi har skrivit om det här, och det är ju inte så mycket att be för. Det är egentligen en översättning på en artikel från South Front, men den delar vi inte ifrån längre för det blir sånt jävla liv på Facebook i den. Den finns på Zero Hedge, men då kan ni länka er vidare där också. Det är ganska, men det får man nog säga är en helt riktig analys man gör i den artikeln. Och ja, det har ju pågått förr det här naturligtvis, och ja, det finns ett paradexempel som de har gjort tidigare. Så ja, vad ska vi säga? Nu måste folk se
kan man tycka. Men möjligen så måste det göras ännu mer tydligt, och då är det ju så. Vi kommer ändå komma fram till precis samma sak som vi konstaterar idag. Det är bara frågan om hur mycket fjompiga grejer som ska behöva hända. Och ja, i Dagens Industri så kan man ju säga så här att det är inte värt att kommentera, men vi, i alla fall då, så vi skriver så här att ja, visdom i hela lidande, så då därför kommenterar vi det, eller citerar vi en bit här. Stockholmsbörsens samlade marknadsvärde har aldrig varit högre i relation till Sveriges BNP, och av världens stora börser har bara de i, det är Hongkong och Saudiarabien. Vi behöver inte förtydliga vad det finns för, så att säga, gemensamma nämnare då i de här sammanhangen. Ja, en högre kvot då. Kärlek får man aldrig för mycket av, men historien signalerar att vi älskar aktier lite för mycket just nu. Alltså, det här är Dagens Industri som skriver det. Men man tycker då i det här läget att nu, ändå alltså. Alltså, de som väntar på att DI ska skriva rakt ut så ha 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 ha. Ja, nej, men vi har kört i det tvåan för fan i 50 bast, alltså det är bara så liksom. Ja, vi erkänner det. Det är lugnt, va? Men de kommer inte säga så. Och det handlar inte om det, eller? Människor måste väckas på den plats i sin egen förståelse där de befinner sig. Och då får man gå så här mesigt hela tiden. Alltså det, ja. Det här med finansiell tillgångsprisinflation och så vidare. Så vi behöver inte dra det en gång till då, så att säga. Och ja, vad ska jag säga? Det är väl så att ja, det är opinionsbildningsmässigt planerat in i minsta detalj alltså, det här. Ja, vad Arizonas republikanska senatorer har gjort och gör nu är otroligt. De gör en kriminalteknisk studie av det största countyt då, och det är 2,1 miljoner röster. Och jag tror, baserat på preliminära brev skrivna av Karen Fan, som är otrolig, som är chef för senaten då i Arizona då, baserat på några av dessa brev, ser jag, på vad de här breven ser ut då. Jag är inte inblandad förresten, och så lägger han till då. Det är Donald Trump där alltså. Det verkar som om de finner enorma bedrägerier. Vi får se om en 4 veckor sådär. Ja, det kommer att ta lite tid, men de har flyttat allt det här nu eftersom det är i ett kongresscenter. Ja. Allvarligt talat, är det någon som inte har begripit det här nu? Ja, ja, det finns ju de, men ja. Men nu får man så att säga koncentrera sig på pedagogiken lite mer istället för då de slutledningar som man ändå måste nu kunna anse är uppnådda. Alltså det är ju ingen sport det att konstatera att det förelåg valfusk. Det är ingen sport att konstatera att det förelåg skuldmättnad. Det är ingen konst och det är inget svårt att konstatera att det här jävla laboratoriet i Wuhan är inblandat, och den här jävla gensaxen är inblandad, och Tedros och Umeå universitet är inblandade. Det är inget svårt att konstatera att Telia och Ericsson är inblandade i telekominfrastrukturen runt hela jorden. Det är inte heller något svårt alltså. Det är inget svårt att konstatera att de här pysslar med avlyssning. Att de här har pysslat med censur genom då små dotterbolag eller små bulvanbolag som de har hållit på med. Det är inget svårt heller. Det är så att säga själva pedagogiken för hur vi når fram i det här. Det är där vi måste bli bredare nu. Och där kan man säga så här att det är bättre ju längre ner bredden växer. Så är det. Det är där det ligger nu. Det är inte det jag sitter här och babblar om för er alltså. Det är inte det som måste förändras lika mycket. Och det är inte säkert att jag är den så att säga största pedagogen på det planet helt enkelt. Så där. Utan det blir ju lite sådär. Visserligen har väl jag kanske möjligen bättra med någon smula också. Så där, men till största del är det som så att ni har ju förbättrat er. Det är ju det som har hänt mest. Men då handlar det om, ja, hur ska man förbättra. Jag kan inte springa runt med till alla andra människor i hela Sverige och göra det. Det måste vi göra tillsammans alltså. Det är ju det. Och ja, det krävs krafttag för att skydda rättssamhället nu naturligtvis. Och ja,
skriver man då. Skriver en Mårten Schultz som är vad man ska kalla för en rätt checktyp kanske. Och han tycker då att det här är viktigt, det här med förtroende och såna här grejer naturligtvis. Och man kan väl säga så här att respekt och förtroende har ju det gemensamt. Det är ju någonting som förtjänas. Det är ju ingenting man bara får liksom. Men det är ju en sån här grej som, om man säger så här filosofiskt, så är inte vederbörande professorn Mårten Schultz särskilt framstående, helt enkelt. Och ja, det är ju som sagt, det är vad det är nu. Och ja, han är lite gåsaklok då, Mårten som han heter, och det borde han kanske tänka på i de här sammanhanget. Men det tror jag inte händer idag, eller kanske inte ens imorgon. Och det här med Lukashenko och de här grejerna, det är alltså idag också en ny artikel på samma tema om de här bolagen när det gäller censuren, avlyssning av telefoner och så vidare och så vidare. Och ja, vad ska jag säga, det är öppen, det är inte bakom betalvägg. Och ja, det här Sandvine då, som är rötter i Varberg och Egypten, Jordanien, Vitryssland och så vidare. Och ja, det är hela kittet liksom. Det finns inte, jag vet inte vad man ska säga. Nu är det ju mer en pedagogisk uppgift det här, att få ner det här på en begriplig nivå på ett bredare plan då, så att säga. Och det är naturligtvis ingen process som vi blir klara i nästa vecka med. Aldrig blir klara, eftersom det hela tiden föds nya unga människor som man måste, så att säga, höja grundnivån på då. Så det är ju liksom en bra poäng att tänka på nu, helt enkelt. Som man inte trodde, man blir man nog lätt så här, utarbetad om man tror det ska vara klart på 2 veckor. Det kommer inte hända, helt enkelt. Men Sverige har i alla fall en enorm roll i de här sammanhangen. Och vad kan vi säga så här att ja, i 2018 liksom, Amnesty International, inte mycket att hänga julgransarna, men den här verksamheten då, i bland annat Saudiarabien, och det är liksom i Marocko, det är överallt alltså. Och vad ska vi säga, de vill inte kommentera något naturligtvis, och det är bara vad det är nu. Och som sagt, men det som är lite sådär, ja, det blir lite pinsamt om det framstår som inte vi har gjort någonting liksom. Men vi kommer ju inte komma undan med, ja, men ni anar inte hur jävla korkade vi var i den här befolkningen innan. Det kommer ju inte liksom att duga. Och säga att vi har gått jättelångt liksom. För vi var så satans efterblivna. Ja, ja, i alla fall. Vad ska vi säga? Köttätare är för jävla, tycker Greta. Och får rätt mycket människor på sig då. Så det är väl 85% av jordens befolkning som tycker att det är rätt bra med kött då. Så där, och, men det tycker inte Greta i alla fall. Och sen har vi då naturligtvis det här senaste lilla utspelet i svenska medier då. Och då kan vi väl säga då, först som sist, att Börje tyckte vad han tyckte då några veckor efter. Justitiedepartementet i USA hade tagit kommandot där. Men nu i alla fall, för de som fortfarande inte har fattat att den stingoperation som folkbildningen bygger på är planerad sedan mycket, mycket länge då. Ja, för många, många dagar sedan, eller för numera många dagar sedan, så höll Donald Trump ett tal där han nämnde Ericsson och en muta till sin politiska opponent Hillary Clinton. Och då säger han ju så här då, och det här tror jag vi citerat 1000 gånger minst. 2009 fick ett företag som kallas Ericsson tillåtelse för amerikanska regeringen att sälja telekomutrustning till flera förtryckarregimer. Bland annat Sudan, Syrien och Iran. Ja, bland annat, ja. Exakt. Så, visst. Och nu torskar de mutor här också. Men i alla fall. Vissa av dessa regimer använder den tekniken för att avlyssna och kontrollera sina egna invånare, sa då Donald Trump 2016. Och 4 före detta anställda på Ericsson åtalas för mutbrott på misstankar om muta offentliga tjänstemän i Djibouti, som inte var bland de här nämnda ovan, alltså, men i syfte att erhålla kontrakt på leveranser av telekomutrustning till landet. Det meddelar åklagarmyndigheten på onsdagen. Och det kan man ju säga är lite speciellt. Det är ju något helt annat. Och det är så att säga, i förhållande till den rättspraxis som har förevarit i det här landet i de här sammanhangen, så får man ju se det som något fullkomligt häpnadsväckande. Men som sagt, Robert Ryan sa, som han sa, det handlar om det svenska rättssystemet. Och det är ju helt bedrövligt om det inte ska finnas tillräckligt mycket ryggrad
ibland de människor som är satta att bevaka den gällande rättsordningen. Det är ju inte några jävla slaskiga advokater på det viset som har då så här sin förtjänst som främsta vägledning. Nej, det duger inte alltså. Det duger inte. Och det ser vi nu. Och det måste man, man ska inte respektera advokater, punkt slut, med mindre än att de har visat att de är värda respekt. Det är liksom ingen skillnad mot något annat i det fallet. Och så för att göra det här ännu dummare, behandlingen av visselblåsaren Stefan Lundberg är en skam, skriver man då i Aftonbladet. Och naturligtvis, han har ju varit då i det här systemet i 35 år. Vi kan ju bara säga att det handlar om svenska rättssystemet då, så det är inte osannolikt mer klädsamt att hålla käften om man nu har jobbat i 35 år på Ekobrottsmyndigheten eller motsvarande då. Ja, det är ju, ja, det är väl ingen som känner igen den här jävla Stefan Lundberg från att skrik lungorna ur sig angående muthärvor med Telia och ja, Eriksson och så vidare. Det är väl ingen som har hört talas om honom. Nu sitter han och bölar då då. Jag menar, vad fan, har han ingen skam i kroppen, karln? Han har varit del i något som har inneburit en massa saker för hela världen och han sitter och gnölar här. Ja, det är svenskt i alla fall. Det är fy fan vad ynkligt alltså. Ja, och som sagt, Lidingövillan, ny tur idag då. Och det är intressant. Sen har kommit Åsa-Nisse då och skroderar om en massa saker och som vi har skrivit då. Vi tycker att fler får faktiskt ta och klara av det här med att tolka av vad som egentligen sägs och varför det är uttryck som det gör i opinionsbildningssyften alltså. Och han är alltså en schaman och estradör enligt egen utsag, och det kan man ju tycka i sig borde säga en massa saker. Och ja, det får man väl. Vi delade i Fordom alltså 2015 och så här. Och där var det i språktidningen.se så fanns det en artikel en gång som om kronans chef väger sina ord på guldvåg, och det är ju faktiskt någonting som är värt att läsa igenom hur hans, de här gubbarna som håller på med den här typen av opinionsbildning, de är alltså extremt noga med språket. Extremt noga med språket alltså. Det är alltså i en språktidning den här artikeln står. Och det är värt att tänka på i de här sammanhanget. Det är lätt att förleda om man har uppsåt att göra, om man kan behandla språket tillräckligt väl. Då bekräftar det människors vanföreställningar på ett sätt som kanske inte är så lämpligt. Med det, mina vänner, så har den här korta onsdagen tagit sin ände. Och jag vill väl påstå att vi står inför en slutdel på den här veckan som inte kommer gå av för hacker, och det tror jag ni faktiskt håller med om allihopa. Och återigen ett stort tack för att ni är med oss och vi är tillsammans och gör det här. Det är fantastiskt att se, och jag hoppas att vi kan snitsla ut vägen så här så att vi vet ungefär åt vilka håll vi ska dra. Jag tror vi ska dra en lans för själva pedagogiken på bredden, och som sagt kanske, ja, så att säga, lägga lite mer energi just i den ändan. För nu är det ju trots allt så att det är inte svårt att se vad det här är för någonting. Och samtidigt som man ska säga, alternativrörelsen är ju, den står ju som en stor, ja, jag vet inte vad, säck med yoghurt liksom. Den är ju varken hit eller dit alltså. Men den är ju i alla fall rimligt ihopsamlad nu. Och det kan ju vara kanske en sak att tänka på. Tack för att ni följer kanalen. Tack för att ni hjälper till att skaffa fler följare. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegramkanalen. Med det så kan vi väl säga, som så många gånger förut, en glad piglördag på er. Och sen så hörs vi som sagt senast på fredag.